Hur bygger man ett samhälle? Hur bygger man bort rasismen med konkreta politiska handlingar? Liksom, vad är det viktigaste? Dels så tror jag att det finns en del konkreta saker man kan göra. Men jag tror att det absolut viktigaste man behöver göra det är att fundera vilket samhällsklimat, vilket debattklimat vi skapar. Är det så att de här främlingsfientliga tankarna och idéerna som leder till rasism och som i det här fallet inte bara ledde till rasism i tanken utan rasism i handling, att de bara liksom får lov att gro i det fördolda och i någon slags mörker någonstans i samhället? Eller skapar vi ett samhälle där det är tillräckligt med högt i tak för att det ska kunna komma fram och liksom bli konfronterat med andra idéer om öppenhet, om alla människors lika värde och att man kan ta den debatten? Vad menar du? Att vi ska lyssna till dem som har de här rasistiska motiven mer och bemöta det, eller? För att kunna bemöta det så tror jag att vi överallt, måste, även i riksdagen? Jag tror att vi måste se till att vi har ett debattklimat i Sverige där det inte känns som att det bara är vissa åsikter som kan få lov att komma till uttryck. Därför att de andra åsikterna, främlingsfientliga åsikter, de finns där ändå. Frågan är om det är möjligt att bemöta dem eller men inte. Men vad händer med ett samhälle om man släpper fram de rasistiska åsikterna blir legitima? Ja, men det är just för att de inte ska bli legitima. För det blir de fast i någon slags parallellsamhälle och så plötsligt så går det riktigt snett. Om man liksom hela tiden pressar ner debattklimatet och taket så att det är bara vissa åsikter som får lov att uttrycka.